där det liksom är bru rätt bak mig. Och rätt före jag kom över den brua så mötte jag bilen. Det vill säga att när jag bickar kulen så forleder bilen akkurat ned. Pum! Men han stoppade mig och sa: du må vänta. Det går en halvtimme. En vecka till. Nu bor du nattskift och har båt. Och när du går på nattskift så i alla fall nu dina turen då, så jag sover på alla frivakter mina. Så inte jag filmar något. Okay. Det är omtrent inte mycket timelapse och ingenting. Men jag har skrutt lite där och så är lite små tjafs. Så du ser hur mycket svart. Sån är det bara av dem. Där ser de här husar bombe. Men här är en kondensator som har gått av uppe här. Så ska jag skifta helkortet. Utan att lägga upp. Jag har räknat upp en servicebuss här. Då visar jag att det är en ledig kanal här borta. Då ska jag bara klicka på tavverket så. Då ska jag flytta kanal ner här. Då ska jag gå över på en annan kanal. Så om det funkar och så släpper jag risikera att det är det värsta som var. Så vi till med en ny. Helt sånt för annars det här är timelapse. Så det är hej och välj. Men nu är söndag. Klockan är 10:30. Jag började på jobb om 20 minuter. Så måste jag banka och köra fram till fri. Onsdag är fri. Rätt här igen. Jag börjar grava. Så då blir det muring och annat spännande. Stöping och livet. Yippie. Men i alla fall så skulle jag ha, tror jag sagt det tidigare, att jag ska ha en kväll eller två där jag prioriterar skruvink. Så att det jag får för gjort det skicklig luft. Så länge tror jag det sker något speciellt i luft av de nästa 10 minuterna. Så kommer jag till att avsluta vloggen här. Och så ser vi igen när jag är hemma på mig.